Jag heter Sara, jag är 28 år gammal och jag ska göra ögonbrynstransplantation idag. Nej, jag har funderat på det faktiskt i över ett år, kanske närmast 2 år. Tittat på före- och efterbilder och vilka kliniker som erbjuder det här i Sverige idag, för jag vågar inte åka utomlands och göra det här. Så jag har kollat jättemycket och läst lite omdömen om olika kliniker. Och sen har jag beslutat att komma hit till er faktiskt. Det är så att jag målar dem varje dag. Och sen när jag typ badar, när man är ute och det regnar och så går de bort. Fast jag köper de här vatten... vad heter de? Ja, de som inte går bort då när det kommer vatten och så. Men det funkar inte så bra, så de går bort. Och så tänker man hela tiden man ska ha smink med sig för att måla om ögonbrynen, och jag tröttnat på det. Så det är det största anledningen. Det gick faktiskt jättebra. Det var inte så farligt som jag trodde det ska vara. Alltså, själva ingreppet kändes inte alls. Det var bara när jag fick bedövningen som kändes, men annars så kändes ingenting. Jag kände att de är där och pillar, men ingen ont, ingen smärta. Ingen har märkt någonting, och de som jag har berättat till mina kollegor som på jobbet, de har du gjort en sån? Vi ser inte det, så det var ingen som märkte direkt att det, nej, ingen märkte någonting. Det är inte svårt, men det är det här att man vet att man vågar inte ta på dem för att de här hårsäckarna ska typ falla ner och så man vågar inte ta direkt på dem. Jag vågade inte det. Så jag tog bara lite vatten på och de torkade så här lite försiktigt och så. Det var inget konstigt. Och så själva såret brukade typ ramla ner av sig själv efter typ några dagar. Så. Det var inget som fastnade direkt om man behövde göra någonting åt dem, men det var inget sånt. Ja, men jag ska till slut tacka Nordicare också. Jättebra. Jag är jättenöjd. Tack.